known as F. Tidigare än Asia Graham, inte Slilen. Filmade den här första gången för 2 år sedan. Ingenting märkvärdigt, så vi tar bara någon till det så här. Missa tåget. Plan 3. Här satt den gamla Asia Graham-knappen. Synd att den där kollar in här under början eller mitten av 2011. Varför var den här originell? Ska se vad som händer när jag är så här. Stannar på 2:an. Plan 0. Hon är mer speciell för när den är en gammal del som var Asia. Jag skulle gärna vilja sätta den här originell. Den ser spännande ut. Så på helt på sig något.